Med 1-0 i matcher till AIK över HV71 spelades nu kvartsfinal nummer 2 i Stockholm. Och på Hovet så var det en enorm ljudkuliss när AIKs fans fick uppleva slutspelshockey för första gången på 10 säsonger. Matchen den startade i högt tempo med två offensiva lag som ville framåt. AIKs Daniel Bong gör en bra prestation efter 10 minuter och Patrik Blomdahl styr in ledningsmålet. Blomdahls första mål i slutspelet, Bongs assist är hans tredje poäng så här långt. Tillsammans med Sandberg var Blomdahl och Bong pigga och fortsatte att oroa Andreas Andersson som vaktade HV-kassen även ikväll. Men målskytten Blomdahl var för het och blev utvisad för den här situationen i slutet av den första perioden. Inget HV-mål i efterföljande powerplay, men hemmalaget spelar med en man mer efter 3 minuter i den andra perioden. Då kommer matchens nästa mål. Dick Ternström skjuter, Kent McDonnell styr in 2-0 för sitt andra mål i den här matchserien. AIK, de spelar intensivt och frejdigt, men drar sedan på sig en utvisning för 6 man på banan och HV får chansen att ta sig tillbaka in i matchen. Demeline är det som skapar de farligaste lägena, men Viktor Fast håller tätt 2 gånger om. Ja, men jag tycker efter 2 perioder har vi spelat tajt och farliga bra kombinationer framåt, så att, det är bara att försöka fortsätta så. Är du nöjd med träffen fram till 2-0? Ja, jag tror den styr in där fram, jag är inte helt säker, men jag tror att han styr upp den där, så att ja, bra powerplay, ett skott och folk framför mål, så att ja. Lagkapten Dick Ternström var nöjd så långt, men det var HV som startade den tredje perioden bäst. Massivt tryck och Viktor Fast fredade sin kasse med både tur och skicklighet. AIK tar timeout, HV går ner på 3 kedjor, AIK klarar ännu ett boxplay och publiken på Hovet stortrivdes. Ja, hemmalaget är sedan närmare att utöka sin ledning än vad HV är att reducera. Andreas Andersson bjuder på en vass räddning på Jonas Livings chans. Viktor Fast ville också visa upp sig och bjöd på fantastiska parader. Främst den här på Jukka Voutilainen i slutminuten. Och seriesegrarna HV71 är i brygga, för Stefan Johansson avslutar målskyttet med 3-0 i öppen kasse. Viktor Fast släpper inget mål förbi sig och håller den första nollan i det här slutspelet. Jag tycker vi fortsätter på samma sätt som vi gjorde börja första matchen med. Och jag tycker vi är det bättre laget idag. Hade du några tankar på det här för en säsong sedan? Jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska säga. Vi måste ladda om till på lördag eller vad det är. Vi hoppas att Viktor Fast är på plats redan fredag, för då fortsätter den här underhållande matchserien klockan 19.00 i Kinnarps Arena.